Nu har vi alltså dratt den... Jag börjar tappa räkningen. Vi har dratt den 5 gånger, va? Det här blir 6:e. Vi har fått ett paket från Black Diamond. Den innehåller deras alldeles nya ryggsäck JetForce Pro. Det är en världspremiär. Den här kommer komma till hösten 2019. Den är mindre, den är 1,5 kilo lättare och den är bättre. Det är en fläktbaserad nästa generations lavinryggsäck som drivs av ett litiumbatteri. Du ska kunna dra den minst 3 gånger på samma laddning, och jag är riktigt spänd på att se vad den här lådan innehåller och hur lavinsäcken fungerar. Så häng med, här är Freerides unboxing. Kör vi igång en sak till. På tal om lavinprylar, här har vi en probe, en sond. Vi har spade. Vi har transceiver. Ett helt set med lavingrejer från Black Diamond, och det kommer vi köra en tävling på som du kan vinna. Mer information om tävlingen kommer komma i slutet på videon, eller så klickar du här nere och kikar i texten. Och glöm nu inte på att prenumerera på vår kanal, så ni inte missar några bra klipp, reportage och nyheter som vi sänder ut från Freeride. Nu börjar vi öppna, tycker jag. Just det, jag hade med en sak till och den kommer inte behöva. En sån här patron som kan ställa till det i tullen när man reser med flygplan. Det här är ju en batteridriven ryggsäck, så att den är ju väldigt resvänlig och underlättar framförallt då flygandet lite mera. En annan fördel är ju att när du väl har dragit en lavinsäck som har patron, då kan du inte dra den igen. Då måste du ladda patronen eller köpa en ny patron. Så är du på berget så är det inte lika lätt att dra den igen om du behöver den ytterligare en gång. Och det kan ju dels vara i skarpt läge, men det kan också vara när du tränar. Med den här säcken så kan du dra den flera gånger. Upp till 3 som sagt. Eller minst 3 ska vi säga. Och sen är det bara att ladda upp den och fortsätta träna. Vi ser vad som vi har i lådan här. Här kommer ju själva lavinsäcken. Standard är 25 liter. Och vi kommer komma direkt här till en feature som jag tycker verkar väldigt bra. För i den här lådan så ligger 2 saker till. Det är en 10 liters säck. Och det är en 35 liters. Och för att vara tydlig här så ska vi säga att när du köper den här lavinsäcken, då kommer den i 25 liter. Den kommer kosta 11 500 kronor. Och då tillkommer ju inga kostnader sen för patroner eller liknande, utan du laddar upp batteriet när det är urladdat. I standby-läge så ska det ungefär hålla i 37 dagar, och som vi sagt tidigare då minst 3 dragningar. Det här batteriet i den här säcken är testat ner till minus 30 grader, så det ska inte vara några issues som man kanske har med mobiltelefonen och liknande när det är kallt. Jag har faktiskt gjort 3 stycken olika setups med prylar som jag brukar ha med mig. Ska man gå på flerdagartur, kanske övernattningar, bergshytter och liknande, då kan man ju köra en 35-litare. De här kommer kosta, de kallas booster, de kommer kosta någonstans mellan 500 och 800 kronor som man köper till då. Men vi slänger bort de här så länge, och så ska vi gå in på huvudattraktionen och se lite vad som döljer sig här under plasten. Så, vi pratade ju lite om vikt tidigare, och om vi kikar på 25 liters varianten då, standardvarianten. Systemet kommer i 2 olika rygglängder, small medium och medium large.
Brytpunkten går någonstans vid 1,75. Och den längre rygglängden väger lite mer. Så att med 25 liters volymen så väger den 2,95 kilo i den kortare rygglängden, och i den längre rygglängden så väger 25 liters säcken 2,98 kilo. Så att under 3 kilo, vilket ju är sjukt bra. Och ja, det är ungefär ett halvt kilo lättare än den första generationens Jet Force. Vi öppnar och kollar. Huvudfacket här är en stor ficka, och när man köper den så kommer ju givetvis laddare med här då. Med ett antal olika kontakter. Jag tar den som passar i Sverige och Europa här. Eller inte hela Europa. Så. Och så ska jag bara visa här hur enkelt det är att lägga den på laddning. Så flippar man den. I den här axeln höger så har vi den lilla laddningssladden. I med den. In i väggtåget. Så det vill säga, är du på en flerdagarstur eller liknande så behöver du ju inte in och rota i säcken, utan du tar ju bara ut den här lilla sladden och sätter i nätadapter, så laddar du upp batteriet då. Och när vi ändå är inne på de här remmarna, du kan ju också flytta remmarna beroende på om du är höger- och vänsterhänt. Här är själva utlösningsmekanismen, och den är ju elektronisk. Och det är viktigt att kunna kontrollera att batteriet är laddat. Och då är jag ganska säker på att jag trycker en gång. Nej, det gjorde jag inte. Provar att hålla inne den då. Då blir den grön. Och så lyser de här 4 blå dioderna. Det är batteriindikatorn. Så man håller inne alltså för att kolla batteriet. Sen för att starta systemet så håller vi väl inne den lite längre, tror jag, va? Där sparkar det igång. Och då pulserar den här indikatorn grönt. Då vet vi att den är på G. Då kan vi egentligen dra den. Det ska vi inte göra än, det ska vi göra sen. Nu ska vi ta och släcka ner systemet. Och då tror jag att vi håller inne knappen igen, va? Då blinkar den rött här. Och sen släpper man då. Jag kunde nog släppa tidigare. Och då är det avstängt. Så ligger den. Och ganska smidigt också att man kan... Det är ingenting du behöver fälla ut. Det finns ju andra system där det ibland kan isa sig lite. Har man ju fått erfara. Där man måste, sen när man ska fälla in det kan det vara lite knöligt. Här är ju in och ur väldigt snabbt. Och nu har inte jag testat i fält. Men den här brickan som man drar i känns ju tillräckligt stor för att man ska få ett bra grepp. Och det är ju en fördel att kunna ta in den i kabin och gondol och liknande. Så får man komma ihåg såklart att ta ut den sen också. Slänger bort laddaren. Jag tänkte att vi ska gå under huven och verkligen se hjärtat i det här systemet. Då om jag öppnar så här så ser vi att ballongen ligger ju här. Väldigt bra dolt. Som en hästsko längst upp här. Och mellan här så är det en ganska bra packficka också. Här har man en del instruktioner också för själva lavinsäcken. Om vi öppnar den här kardborren här nere, då ser vi så att säga hjärtat av säcken. Allra längst ner så sitter batteriet. Det är ett 28,8 volts litiumbatteri.
Och det har vi sagt flera gånger tidigare, men du kan ju utlösa ballongen med fulladdat batteri flera gånger. Sen har vi själva fläkten som batteriet är såklart kopplat till, som blåser upp ballongen och som inte spräcker men får upp dragkedjan så att den löses ut. Och här ser vi också fläkten. Det här är den här ventilen som man trycker in från utsidan via det här hålet. När man ska ta ur den sista luften ur ballongen. Den vad ska man säga, den tar ju ur luften av sig själv, systemet. Men det där sista får man hjälpa till med. Men den första hjälpen är riktigt stor och det gör ju att man packar ihop systemet mycket, mycket snabbare. Det var insidan. Så, men nu får vi kika lite på hur vi löser ut den här då. Knäpper där. Knäpper midjebältet. Liv gör den här. Så att ballongen inte åker upp. Prasslar det säkert här. Håller jag in den då. Visar den full laddning. Håller jag in den lite till. Sparkar den igång. Och nu har jag det gröna pulserandet, så vet jag att den är redo. Men då drar vi då. 200 liters ballong. Kan vi se hur långt det tar. Nu kör den och den hjälper till att fylla på luft under 3 minuter. Där har ni att den fyller på extra. Och det är ju om man skulle få något litet hål på ballongen på grund av lavinen eller något träd eller liknande, så fyller den ju på luft för att den inte ska säcka ihop. Den kör programmet i 3 minuter. Och sen hjälper den till och suger ut luften också. Och det tanken då är att det ska skapa en potentiell luftficka. Och så att uppblåsning och nedblåsning, det kan du minst göra 3 gånger på samma laddning. Jag tänkte vi ska testa här och se hur många gånger den här klarar. Den är ju fulladdad. Hjälper den till med lite luft. Då är den hård och god igen. Den står här och väntar ut så att det går 3 minuter. Se vad som händer då. Kan jag lyssna på lite Black Diamond med Kiss länge sedan. Det blev inte mycket rock'n'roll. Men det hände grejer här bak. Nu har den sugit ut då. Och nu ska vi packa ihop den. Jag ska bara... Yes. 3 minuterna har gått. Då ska jag ta av säcken. Kanske ha förhoppningsvis bara tränat. Eller att vi drog den för att vi trodde att det skulle hända något. Lägga in utlösaren där.
Så, här har vi ballongen då. Och hur 17 gör man det här då? Jo. Här finns det ju instruktion på hur det går till. Och vi ska börja med att dra tillbaka dragkedjan. Och då har vi en grön symbol här. Det är här vi börjar. Då drar vi tillbaka den. Hela vägen. Så. Och sen ska vi fästa den här. Och drar vi en liten bit där. Och så börjar vi packa in ballongerna. Så, nu är det lite luft kvar. Det var dammigt på golvet här. Och då har man här på utsidan en liten ficka. Och så får man leta rätt på ventilen här. En rund liten sak. Och då trycker man in den och mosar på ballongen, så kommer den sista luften ut här då. Så. Och här är en viktig detalj, att man drar dragkedjan förbi här, så att man kommer tillbaka till den här gröna symbolen. Och så sätter man på den här lilla plastgrejen. Det är ju, den släpper ju och dragkedjan öppnas ju när ballongen öppnas. Det är därför du måste dra dragkedjan förbi. Annars så kommer inte systemet fungera helt enkelt. Vilket är sjukt obra. Så. Då är det bara att öva igen. Det är en riktigt krispig dag här, så jag tror att vi ska gå ut faktiskt i snön och dra den. Och så ska vi se hur många gånger vi kan dra den. Hur länge batteriet håller. Kolla så att batterierna är okej. Sätter vi på den. Alla 4 lyser. Ja, då kör vi. Det här var andra gången vi drog den med fulladdat batteri. Så fort den blir lite säckig så kör den på. Jag kan tycka att nacken och liksom sikten åt sidorna känns väldigt bra med den här ballongen. Det känns som att den skulle inte störa särskilt mycket om man åkte med den på. Nu har den blåst upp sig igen. Då har det gått 3 minuter. Nu ska vi packa upp den och så tänkte jag att vi ska sätta på skidorna och dra den igen. Tar fram handtaget. Den pulserar grönt fortfarande. Känns ju lovande. Ska vi se hur det här går då. Det är tredje draget.
Ja. Det kändes bra. Ni ser nog lite mer i detalj hur det ser ut. Man kan också ställa in att man tömmer ballongen med knapptryckning. Det gör man via Pieps app. Black Diamond äger ju Pieps eller Pieps, och det är Pieps app som man använder för att uppdatera mjukvaran och liknande i den här säcken. Så. Nu drar den ur luften. All right, fjärde gången. Yes, nu har vi dragit den 4 gånger alltså. Och nu är det 2 blåa pluppar kvar. Alltså, ja, jag vet inte. Enkel matematik så borde det vara halva batteriet. Då är det dags för 5:e draget. Nu har vi alltså dratt den... Jag börjar tappa räkningen. Vi har dratt den 5 gånger, va? Det här blir 6:e. Nu är det en plupp. Och... så att ni skulle kunna tävla. Och det vi vill veta är... Var har Black Diamond sitt huvudkontor någonstans? När kommer den här ryggsäcken att släppas? Det räcker att ange år och årstid. Och sen vill vi veta också... den kommer få 2 stycken kompisar också. Jet Force Tour och Jet Force Ultralight. Och då vill vi att ni anger vad det är för lavinsäckssystem. Alltså vad de småsyskonen i den här lavinryggsäcksserien, vad de har för tekniker. Jet Force Tour har en teknik. Jet Force Ultralight har en annan teknik. Men nu drar vi för 6:e gången. Okej. 7:e draget då. Jag tror att jag ger mig. Nu har jag dratt den 7 gånger. Nu indikerar den blårött, så nu rekommenderar Black Diamond att man ska ladda den. Tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera och kolla fler videos från oss på Freeride. Vi kommer snart dra till ISPO och förra årets lista hittar ni här.